Och då kan man undra, varför filmar han när han ska meta? Jo, därför att det kan faktiskt vara så att det här går åt helvete. Och där ju, jävla skit. Man kan säga att de här jävla byxorna var fan inte hela. Ja, det var inte roligt, du. Vi får tacka våran kameraman här som höll i kameran fint. Det var en liten halvspännande morgon. Och fuck vad kallt det var om fötterna. Det kom ett tiotal grisar och... Och fy fan, det här går inte. Det är en till. Vilken tur att jag fick låna Mikaels vardagsstrumpor, vardagsbyxor. Och klockan är väl inte mer än 9:30, så jaktdagen har inte ens börjat än. Jag vet inte om ni hör det, men det drevet går häråt. Problemet är ju bara att 3 skjutna grisar på mitt pass. Jag har en Browning bar eller vad det heter, C90 eller något sånt där. 9-3, så det är bara 3 skott. Och jag tyckte det var onödigt att ha med mer skott. Så jag är tom på skott. Ah, ja, så kan det vara. Du sköt inte den här lite. Jag sköt den perfekt. Det är lite långt bort, tycker jag. Det är olika i olika familjer. Undvika blåsa ner lite. Försökte kanske. Gammalt tryck. Ska du ha nytt batteri? Ja. Där. Jävligt smidigt. En hård uppe.